45. Trettio. Femton. Orsak till omstarten, Petter Jocke, två Pepper och fel spår i starten, orsak nummer två. Klart för start. Klart. Ett. Två. Kör. Snabb utifrån nummer 6, Henry Sisu. Invändigt finns nummer 3, Lavici Bucco. Nummer 1, Muscle Man Bucco följer sedan i rygg på ledaren. 4, Foxstar i andra utvändigt. Galopp längre ner för nummer 2, Pepper Rock. Och så är det strul där fram i täten. Galopperar 3, Lavici Bucco och nummer 6, Henry Sisu. Galopp alltså för både 3 och 6. Och så galopperar också nummer 5, Bunch of Budgies. Många galopper här inledningsvis bland de här rutinerade hästarna. Och det är nummer 1, Muscle Man Bucco som leder. Har nått 500 meter på 14,4. Foxstar nummer 4 är på andra plats. Därefter följer som tredje nummer 8 Swagger. 7 Humble Stance är med som 4. Där finns 9 Eder Bob på innerspår. Där utvändigt finns nummer 10 Selmer IH. Nummer 1, Muscle Man Bucco är det som har täten för Jens Eriksson. 15-1 är tempot första 1000. Foxstar nummer 4 är på andra plats. Som första utvändigt nu nummer 8, Swagger. Andra utvändigt för loppets favorit nummer 10, Selmer IH. 3 invändigt, 7 Humble Stance. 3 i andra spår, 9 Eder Bob. Därefter följer nummer 2, Pepper Rock. Galopp på nytt längre ner för nummer 6, Henry Sisu. Så galopperar också nummer 8, Swagger utvändigt om ledaren. Diskvalificerad 6, Henry Sisu, Stefan Johansson. Drar undan i ledningen, gör nummer 1, Muscle Man Bucco. Före nummer 4, Fox Star och nummer 10, Selmer IH som också galopperar. Galopp för 10, Selmer IH. In mot den sista kurvan, nummer 1, Muscle Man Bucco är det som har en klar ledning. Före diskvalificerad 8, Swagger, Sandra Eriksson. Nummer 4, Foxstar är på andra plats. Sedan följer också nummer 9, Eder Bob. 10, Selmer IH tillbaka efter sin galopp med som 4. Men det är en klar ledning ur den sista kurvan för nummer 1, Muscle Man Bucco. Nummer 1, Muscle Man Bucco är det som leder. 9, Eder Bob försöker liksom nummer 10, Selmer IH. Men det är nummer 1, Muscle Man Bucco som har ledat det här loppet från start till mål. Tillsammans med Jens Eriksson. Segern blir solklar. Nummer 1, Muscle Man Bucco.
Lopp 3, V65 avdelning 1, segern till femåringen nummer 1, Muscleman Boko. Ann-Kristin Lundgren ifrån Skellefteå äger och tränar. Jens Eriksson körde hästen till seger. Och vinnartiden den blir 14,4. Ja, det är bara att säga grattis, Jens. Ibland är det bara som att se till att hästen inte galopperar. Ja, vi var ju regelrätt av med ledningen från början. Och sen hade vi tur när både ledaren och dödshästen hoppade mitt i första sväng. Och massa andra hästar också, men det var bara du som var skicklig nog att hålla den nästan, i alla fall nästan bara du, att hålla den i trav. Ja, men det var inte så svår häst att hålla i trav. Han kändes fin hela vägen faktiskt, och det var nog ja, fel att säga gott om krafter kvar, men jag tror inte han var helt slutsåld, utan han svarade bra på häst, tror jag. Grattis! Tack så mycket! En skräll inledare.